Non farti la... Inte in ordentligt. Han lyssnar inte väl så. Nej. Kom här Ville, kom här Ville. Här hon. Vänd uppåt. Spelbar killar. Kom igen med killar. William, ned och hämta. Stölen, ned och hämta. Längre upp här på mig. Men vad... Lite nervös. Bra killar! Daniel, stanna kvar uppe där. Bra, hjälp honom! Ordentligt! Jag lägger dig på magen. Den här killen där... Han är röda armbandet. Han är röda. Han är femman. Ja. Det är den här killen med John som jag kommer till. Okej. Okay. Alltså de tog några från akademin. William. Bra killar. Vänta. Hela vägen killar. Bra gurra. Vänta. Bra Gustav. Följ upp Sondre och Felix. Kom an. Bra. Hela vägen. Bra. Okej Noel. Stanna kvar Ville. Ville. Kör du
Men va? Ja! Och nära. Är du redo? På där. Mycket två. Men Noel! Snyggt, Ville! Backa, Ville! Backa, Ville! Bra, Noel! Bra, Ville! Men uppåt! Men ut! Backa, Ville! Daniel, ge stöd! Okej. William. Så där. William. Men det spelet bra. Bra. Bra Sollentuna. Akta! Bra!
Följ med! Följ med! Det är bra, Noel. Akta bak till den här. Du orkar, du orkar. Ja, du orkar bak. Ja, han vill det. Gurra! Felix, visa dig. Visa dig, Felix. Akta rygg. Akta rygg. Väl, bra Simon. Bra, Sondre. Vi slipper in ett mål jättebra. Här måste vi ha... Adam, du vet min! Ja! Bra snack till Adam. Han får mål, Felix. Han får mål. Bra killar! Bra Delano, jättebra! Bra Delano! Jättebra! Så nu gör det spelbar. Bra killar. Det är synd, Noel, du sätter nästa.